sitter med varandras oro. Nu gäller det ju oro i takt. Man har en otakt på mötena som blir väldigt svårt och framåt. Och som jag sa förut, de går väldigt bra på vattnet. Alla skötter sig den här gången. Bra jobbat! Härligt! Utan silver! Bra jobbat, de bjuder på en riktig show i alla fall. Jag tycker vi ger dem en riktig applåd nu när de glider in.